bänkar. Eller nej, är du dum eller? Kim Källström. Ja, Kim mot Sebastian Larsson i sin prime. Är du galen människa? Självklart att Kim går före. Är du galen människa? Det är ju självklarhet. Sebastian Larsson är för fan frisparksrekord typ i Premier League. Driver du eller? Wow. Kim Källström, har han bänkat i Schweiz? Där är en miss från oss. Han borde spela högerytter i AIK. Elbe Sara är fortfarande Allsvenskans bästa mittfältare. Ja, du behöver inte att förklara. Stå för din åsikt, gå vidare. Jag står för mina åsikter. Musa Gurbanli. Nej. Jag heter han Stefano Pittas. Eller hittar jag på Stefano Pittas? Jag hittar på en namn. Det är det, honom tar jag för Erabi. Nej, men alla drar ut. Gör det på riktigt. Ja, 100%. Erabi. Sen är det faktiskt Neymar och sen är det Messi. Ooh. Ja, John Guidetti och Marcus Berg. Vi var väl klara med honom. Prenumerera nu. Tack. Välkomna till ytterligare ett avsnitt på kanalen. Idag kommer vi köra starta, bänka, sälj. Allsvenskan edition såklart. Starta, bänka, sälj är ganska enkelt. Vi ger tre spelare. Den som ni tycker är bäst av de här spelarna startar ni. Den som är näst bäst sitter på bänken. Den som är tredje bäst är såld. Så att om vi skulle ta ett exempel då. Då skulle det kunna vara att vi tar för svenska landslaget. Zlatan, Henke, Elmander. Och är man då någorlunda unbiased så är det ju Zlatan start, Henke bänk och Elmander sälj. Det känns kolla ganska på dig där och bara säga nu för en senare dumt. Han var grym när vi tog SM-guld där. Ja. Johan Elmander. Ja, så är det. Har du pratat allsvenskan kanske det hade varit lite annorlunda. Men oavsett så är det så starta, bänka, sälj funkar. Yes. Riktigt så enkelt kommer det inte vara. Jag kommer såklart försöka jobba för att jag går upp er lite. Så jag tänker att vi börjar längst bak i leden och säger Alexander Milosevic, Marcus Danielsson, Edvin Kurtulus. Edvin, den är ju svinlätt. Spelar ju Milo bänkar. Eller och Edvin Kurtulus. Han säljer vi till Skövde AIK. Nej, fan. Den är superenkel, driver ni eller? Milo, han ryker. Jag tänkte också. Ja, Milo ryker. Så enkelt var det, Jalle. Milo ryker fort som alltså, fan, rakt ut. Oj, han är så överskattad alltså. Han är överskattad, men Milo, han kan sticka långt. Jag tycker också att Edvin Kurtulus är, jag tycker både Edvin Kurtulus och Milosevic, båda är inte superbra. Danielsson är ju liksom en 100 gånger bättre än båda två tillsammans. Tillsammans. Ja, vad startar vi då? Vem startar du? Och det här så här. Vi ska försöka. För också så här. Det är klart att om man verkligen tycker att ens egen spelare är bättre. Ja, men jag är då med får man dig. Göra jag så. Med men jag vill att ni alla ska vara med på. Att, så här, vi vill ju också att det ska vara. Ja, nej men. Ja, okej. Okay. Nej, fine. Danielsson startar. Någon som startar. Ja, jag skriver under på detta. Den känns given. Men Kurtulus är kvar i klubben och Milo, hej då. Nej, alltså Kurtulus säljs till... Men kan du argumentera för att jag, det första som dök upp i huvudet var Milosevic. Alltså att han skulle säljas. Ja. Men om du kan lägga upp ett bra argument för att han går före Edvin Kurtulus. Om du inte bara säger att Edvin Kurtulus är överskattad. Nej, men jag brukar argumentera för så här. Om valfri anfallare i Allsvenskan ska gå ut och spela fotbollsmatch och du vet att du kommer bli markerad av Edvin Kurtulus och du vet att du kommer bli markerad av Alexander Milosevic, så är jag övertygad av att i 9 av 10 fall så kommer den anfallaren känna att fy fan, jag kommer ha mycket jobbigare idag när jag kommer få tampas med Milo än när jag kommer tampas med Edvin Kurtulus. Det är helt övertygad. Ja. För Milo har mer pondus, mer erfarenhet, han är större, han är starkare. Och så tar han det där mot Håland och så tror han att han ska käka upp honom. Men det där har inte med saken att göra nu, tyst nu. Där har du min argument. Ja, okej. Okay. När var den matchen? Alltså jag tänker liksom... Håland-matchen? Ja, alltså när Milosevic var uttagen i landslaget då. Ja, jag var där också. Det är det sjukaste min enda landskamp jag någonsin har varit på. Skitfullt var bara för att Milosevic skulle lira.
Var det 3 år sedan kanske? Nej, men jag vänder nog nu faktiskt. Jag tror faktiskt Milo går före Edvin Kurtulus faktiskt. Alltså du behöver inte... Jag tar det också på grund av det du sa. Och sen så kommer jag tänka på det här med rutin och vad heter det, liksom erfarenhet. Han har mycket mer erfarenhet än Edvin. Kanske, men... Så jag hade nog valt honom för... Men Kurtulus kommer nå längre i sin karriär än vad Milo... Tvek. Jo. Tvek. Garanterat. Garanterat. Och om vi ska ta en landslagstrupp här nu, om de här tre skulle vara landslagsspelare allihopa här nu, då spelar ju Danielsson och Kurtulus. Nej, det tvekas. Ja, men erfaren i landslaget så är det ju bara, det är ju bara liksom gamla gubbar som spelar landslaget. Om Janne Andersson ska ta ut truppen, ja, då kan Emil. Ja, men vi måste, gå vidare. Exakt. Det här var nu vill han gå vidare där. Ja. Det här var vår jag fick som jag ville första. I sin prime då. Okay. Så det här betyder när de var som bäst. Okay. Albin Ekdal, Sebastian Larsson och Kennedy Bakircioglu. Eller ska vi göra det för att det ska vara lite mer så... För Albin kanske är den som spelar längst bak. Om vi ska byta ut Albin mot Kim, det får ni välja. Vill ni byta Albin mot Kim? Är du dum eller? Kim Källström. Ja, Kim Sebastian Larsson i sin prime. Är du galen människa? Ja, okej, men då Kim Källström. Det här var bra. Du svarade på min fråga. Det är självklart att Kim går före. Är du galen människa? Det är ju självklarhet. Sebastian Larsson är för fan frisparksrekord typ i Premier League. Driver du eller? Wow. Kim Källström, var han bänkat i Schweiz? Alltså nej, aldrig. Men det är inte hans prime när han är prime Schweiz. Det är helt sjukt. Kim Källström, han vann ju franska ligan hur många år i rad som helst. Nej. 7 år i rad vann han typ franska ligan. Han har väl, hur många han spelat, landskamper har han? Han spelat Champions League. Han är färre än Sebastian Larsson. Ja, det stämmer ju för sig. Ja, han har spelat Champions League typ 8-10 säsonger. Han har varit med och vunnit FA-cupen med Arsenal. Avgjort på straff. Det är inget snack att Kim Källström går före. Ja, alltså det går i alla fall att det inte går att jämföra. Alltså det jobbiga här för mig. Och den här diskussionen kan vi hålla på i evigheter. Det jobbiga, nu ska jag ta in Hammarby. För att jag har sån mad respekt för Kennedy Bakircioglu. Jag älskar den gubben. Jag tänkte bara låta... Men alltså i den här kontexten, tyvärr, hans internationella karriär, där når den ju inte upp. Jag tänkte precis det du sa nu. Jag skulle bara vänta tills att ni skulle bli tysta, skulle jag säga... Att kungen i stan, Kennedy Bakircioglu, kommer starta av de här. Ja, men det här är ju bara för att du Hammarbyare. I sin prime så var han liksom halv okej i, vad är Twente va? Alltså, det går inte att jämföra. Nej, det är faktiskt en session i Racing där han ändå var... Men är man kung så är man kung. Den bästa fotbollsspelaren. Om du fick ta Kim Källström när han var som bäst, Sebastian Larsson när han var som bäst, Kennedy när han var som bäst. Ja. Jag vet vad jag tycker, men jag ska vara neutral här så att... Absolut. Jag hör vad du säger, men ska jag sitta här och säga att jag ska peta Kennedy Bakircioglu? Ja, men du måste ju vara ärlig, var inte dum i huvudet. Ärlig måste du vara. Alltså, du kan säga jag älskar honom mest, han är mest kung och så vidare och så vidare. Okej. Det är Okej, om jag ska välja mellan de här två i alla fall. Om jag ska välja mellan Kim Källström och Seb Larsson, så väljer jag Seb Larsson. Ja, men det är såklart att han startar. Men alla vet att Kennedy startar. Inte såklart. Seb Larsson startar, Kim bänkar, Kennedy sätts. Alltså jag sa jag ska inte säga något. Det är det sjukaste jag har hört. Det är absurt. Det enda anledningen till att man tycker Kim Källström var bra, det är för att svenska landslaget spelar Anders Svensson före honom. Så man blev liksom, man byggde hype. Nej. Alltså helt ärligt, alltså, Kim Källström i sin prime, Seb Larsson knyter inte hans skor. Seb Larsson knyter inte hans skor. Ja, det är på riktigt. Alltså det är sån skillnad. Seb Larsson var han spelade väl som bäst typ i ett, liksom ett av de, alltså han har aldrig spelat i ett bra lag. Ja, nej, alltså det är jättestor skillnad, men det är svårt att inte ha med allsvenska grejen. Seb Larsson är bara så här, han grindade igenom, men Kim Källström var ju bra fotbollsspelare. Min top of mind när jag tänker Kim Källström, tänker jag typ, alltså när han var i Grasshoppers, alltså det är den tiden jag får upp top of mind, kanske därför. Och det jag får upp top of mind, Seb Larsson, är liksom när han
öser in frisparkar i England. Så det kanske är därför. Ja. Men jag landar fortfarande att Kim Källström sitter på min bänk. Jag ska försöka hålla... Har ni hört hans sommarprat? Det är så jäkla kul när han pratar om den här straffläggningen. Han gjorde ju ett mål. Eller ja, det räknas väl inte som ett mål. Men det är liksom i en straffläggning i semifinalen i FA-cupen så satte han en straff. Och det var liksom en av de största ögonblicken i hela hans liksom liv. Att han fick liksom vara en avgörande del till att Arsenal tog FA-cupen. Men det är ingen som kommer komma ihåg det. Liksom. Nej, 100%. Alltså det är det. Och han spelade tyvärr i en liga, Frankrike, av de ligorna som är i topp, som typ ingen vet någonting om. Men han spelade också i det absolut bästa laget i Frankrike. Ja, alltså det var, nej, han var brutal. Men, vi går vidare. Och här pratar vi störst potential. Så det är inte vad de har uträttat hittills. Det är när vi summerar deras karriär. Vem kommer då ha haft störst legacy? Vem kommer att spela till de bästa klubbarna och så vidare? Jona Engvall eller Ravi? Nej, faktiskt okay. Inte. Okay. För jag vill... Eller är det okej, okay, men vi kör på det då. För jag tänkte säga... Isak Bergvall. Men det är svårt att jämföra alltså. Jag vet, men det är det med, alltså, när man summerar så, okej, men det är för olika. Så vi tar de som stack, de som ska sticka. Så Erabi, Bergvall, Jona. Men den är väl jätteenkel också. Det är nästan för enkel. Vad säger du då? Alltså Bergvall har ju såklart störst höjd, såklart Jona 2 och såklart Erabi 3. Alltså det är väl solklart. Alltså, Bergvall jag har sett för lite av Jona, måste jag faktiskt säga. Ja, men vad har han... Jona är också 3 år yngre än vad Erabi är. Och han blev så. Hur gammal är Erabi? Erabi var 21. Men vadå? Bergvall är 06 och Jona är 07. Det är ett år där emellan bara. Sen är ju Bergvall en helt annan nivå än Jona. Men alltså... Men Erabi är 21. Han kommer troligtvis aldrig ens någon topp 5-liga. Ja, men vadå? Vad säger du att Jona kommer lyckas nere i Tyskland? Jag sa att det skulle vara tyst. Alltså inte mycket alls. Man har blivit såld för 60 miljoner till Bayern München. Erabi är 21 och han är inte såld till någonstans. Nej. Hade han haft samma potential, då hade han gått för 3 år sedan till någonstans. Ja. Men nu är det här efter karriären är slut. Inte just nu. Efter karriären är slut? Jo, men han är fortfarande 21. Ja, alltså, ja, folk värvar 16-åringar för miljarder. Ja, Jona är värvad till Bayern. Det är oseriöst att säga. Sen, Erabi kanske blir en lite late bloomer. 21 är inte en late bloomer. Men just nu, det har gått med för mycket pengar. Man blir ju också lite... Alltså, man blir ju lite blind av också att han har ju kommit längst, ja, obviously. Liksom. Exakt. Så då blir man ju... Erabi har ju visat. Han är ju definitivt bäst. Ja. Man har sett kanske lite för lite. Jo, alltså hade alla tre varit lika gamla idag, då hade ju tables have turned. Men det är skillnad. Jag menar, är man 21 och man har den potentialen att nå toppen eller nå ens en topp 5-liga, då är man inte allsvenskan när man är 21. Punkt. Nej, och det har liksom aldrig varit snabbt. Alltså så här, att Jona går till Bayern München och Lucas Bergvall Barcelona, Tottenham. Nu ska jag inte misstolka mig här nu. Nu säger jag inte att det här är samma nivå på de här två. Men när gick Zlatan från allsvenskan? Jon, var han då? 19. Var han 19? Ja. Okej då. Fan. Och där har mördat allsvenskan. Ja, nej. Nu vill jag inte jämföra det där med Zlatan. Jag bara vill kolla när det var helt sjukt. så missförstå mig detta nu. Ja, okej, så vad kommer vi fram till då? Starta... Att det där blir högst upp. Engvall startar. Engvall, du har fastnat på Gustav Engvall. Bergvall högst upp kommer fram till. Ja, Jona på bänken och... Ja. Skeppar. Det blir allt sen när vi kör sån här. Nu har du tänkt på det. Det är alltid Bayern-spelaren som skeppas. Ja, men nu då? Får vi se om ni är färgade eller inte. Målvaktskampen. Nordfelt, Dovin, JVZ. Nej, nu. Bäst idag. Nej. Starta, bänka, sälj. Alltså idag? Ja. Aha, okej. Nu så när jag hade potential givet. Nej, men starta bänken sen idag. Men, du har ett lag, du är sportchef för ett lag i Allsvenskan som får plocka en av de här på free transfer. Och du får inte sälja, ingen återförsäljningspotential. Det är för en säsong. Jag landade direkt. Alltså den enkla här är att JVZ tagga långt ifrån mitt lag. Okay. Han är klart sämst utav de här tre. Sen landade jag lite Dovin-kribben. Där vill jag kanske höra lite argument. Vad tycker ni?
Jag tycker att kanske om man backar något år, då kanske Nordfeldt. Men inför den här säsongen så tycker jag definitivt Ovin. Definitivt Ovin. Alltså Nordfeldt är ju överhypad av gnagarna. Det är definitivt. Så tvärtom, han har fått jättemycket kritik för sig, men ja, förra säsongen var inte Nordfeldt särskilt bra. Nej. Han såg ointresserad ut också. Ja, men jag tror att i år med lite konkurrens på den positionen, alltså han hade ju kunnat tvåla fyra kassar, han fått starta nästa ändå. Det är Oliver Dovin, det är givet. Om vi ska ha ett landslag målvakt här nu. Oliver Dovin, av de här tre. Nordfeldt, givet satta. Ja, alltså jag ställer nog Dovin också. Sen kan det bli så. Alltså, ja. Kribben kanske gör en jättebra säsong, men idag, med tanke på föregående säsong, jag spelar Dovin, bänkar Kribben och säljer IVZ. Ja, med tanke på hur han har sett ut. Alltså, han har haft liksom matcher där han har varit riktigt bra i IVZ. Alltså. Men det var en match mot Malmö till exempel där han blev tokhillad av Johan Dahlin till exempel så att han har ju liksom det i sig. Jag tror att delvis förra säsongen så hade han inte särskilt mycket egentligen som Nordfeldt. Han hade liksom ingen bakom sig. Det var liksom Tommy Vaiho som hade lagt skorna på hyllan för länge sedan. Det var han vi hade liksom bakom. Jag tror att också den här konkurrenssituationen med Nilsson Söderqvist kan vara, alltså den är nog nyttig för IVZ, tror jag definitivt. Så jag tror han kommer vara bättre i år än vad han. Jag tror han kommer bli mycket bättre i år. Men jag tycker det är lite svårt att. Jag kastar upp en hot take. Nilsson Söderqvist avslutar säsongen som första slips i år. Ja, om JVZ fortsätter. Alltså han går på en skör tråd just nu, JVZ. Speciellt efter hur liksom försäsongen har sett ut. Han gjorde en riktig tabbe mot. Vem? Bänka, sälj eller vad? Starta, bänka, sälj. Kommer fram till det? Nej, men jag håller med egentligen, tror jag, om Dovin. Jag hade valt Dovin före Nordfeldt. Och du skeppar JV. Ja, alltså jag har svårt att argumentera emot faktiskt. Är det snyggt. Bästa spelaren i Allsvenskan. Just nu. Och säger ja. Sebastian Nanasi. Nahir Besara. Stefano Vecchia. Nej. Taha Ali. Okej. Okay. Oj. Nanasi, Taha Ali och Besara. Starta, alltså, okay. Bänka, sälj. Och då ska vi tänka, för att ge er premisserna då. Det, så 2024, du får ta en spelare till ditt lag. Okej. Jag ska argumentera för. Ja. För mig går det snabbt. Nahir Besara är jättebra. Men han är i en ålder som jag har ingen säkerhet av kvaliteten här. Och de andra är yngre. Så. Och då står vi i Nanasi som kanske är en lite bättre spelare nu. Men Taha Ali är från Västerås. Han är från blå linjen. Och han är... Alltså han kan livea Malmö hur länge som helst. Men i hjärtat är han AIK alltid. Han borde... Där är miss från oss. Han borde spela högerytter i AIK. Så jag spelar Taha Ali och jag bänkar Nanasi. Och Nahir Besara får gå. Det där håller inte du med om, va? Nej. Åh fan. Så här då. Jag satt ju här för något avsnitt och sa att Nahir Besara var Allsvenskans bästa mittfältare. Det tänker jag inte backa ifrån. Alltså är han bättre än Ali. Men vi satt ju Nanasi som anfallare. Och om man ska vara lite realistisk här nu då, Så nej, men det är så jäkla tråkigt, eller hur? I alla fall, så här då. Ali. Nu skriker du igen. Ja, nu skriker jag. Ali, han åker. Han åker. Sen så har vi de här två. Vi sitter och skrattar bakom kameran. Sen så har vi två kvar här. Och jag sätter faktiskt Nanasi över Besara. Men Besara är fortfarande Allsvenskans bästa mittfältare. Ja, du behöver inte att förklara. Stå för din åsikt, gå vidare. Jag står för mina åsikter. Och var frågan att ifall vi skulle sätta in dem i vårt lag, då hade ju definitivt valt någon av Ali och Nanasi. Nej, vi det är bara bäst. Du har ett bästa spelare. Bästa spelare. Ja, men jag sätter nog Nanasi etta. Besara två och Ali sist också. Okej. Okay. Vad sa du?
Jag höll med dig alltså. Jag hörde Besara äta. Ja, spännande. Ja, snyggt. Okej. Bra. Bästa flest supportrar. Mål. Nej, flest mål i Allsvenskan i år. Musa Gurbanli. Nej. Josef Erabi. Och heter han Stefano Pittas? Eller hittar jag på Stefano Pittas? Jag hittar på Johannes. Johannes. Det är samma. Stefano Pittas. Vi är väl överens om en sak, att Gurbanli är sist. Alltså jag vill ha Gurbanli upp. Jag vill ha Gurbanli upp. Nej men, gud, nej, men det här är jätteenkelt. Gurbanli är sist. Det finns bara ett rätt svar. Det är Pittas, Erabi och Gurbanli. Alltså, så. Allt annat är fel. Sen får du säga vad du vill. Allt annat är fel. Ja, vad säger du? Starta bänken. Erabi, Pitten och sen så skickar vi Gurbanli långt. Fan, vi sätter mig i jobb i sitt. Ja, alltså, vi har ju inga anfallare ändå. Så att det... Kan du inte byta mot till Dennis Hymmet? Dennis Hymmet då? Ja, han är också sist. Ja, han är fortfarande sist. Nej, Dennis Hymmet, honom tar jag före Erabi. Nej, men alla gör det på riktigt. Ja, 100%. Ja, fan. Nej, men vad i helvete. Ja, alltså Mio kör, han jobbar ju att Dennis Hymmet ska göra mål. Jag jobbar Gurbanli. Nej, men jag tror på Gurbanli, men inte i de här. Alltså. De gör ju tillsammans som Erabi. Ja, vem är första? Pittas eller Erabi? Jag hade tagit Erabi. Mm. Har du, Jalle? Men det, ja. Då fick jag tillbaka då på Kim Källström. För den var ju såklart. Fast du var ju du också. Ja, jag sa att jag återigen då. Jag kan inte vara tyst. Jag tycker också, alltså, ja. Josef. Pittas, 27 år, skytteliga kung från Cypern. Erabi, eventuellt kanske bra kött. Nej, men han gjorde också 700 mål när han spelade Gnaget som inte gjorde några mål. Erabi spelade ett Bayern som gör 7 och släpper in 7 och gör typ 8. Inte förra säsongen. Det är, ska vi ha någon som vill bli riktigt osams och avsluta eller? Du ska få en utav mig. Ja. Det är lite blandad i generationer. Okej. Okay. Barca, vänta. Okej. Okay. Uff, jag ska ta 3 Barca-gubbar. Ja, det kommer göra. Jag har ju två som är 100% klara. Ja. Den tredje försöker jag bara hitta. Om det inte är Neymar, lägg in Neymar bara. Okej. Okay. Ronaldinho Gaucho. Oh. Lionel Messi. Oh. Neymar Junior. Oh. Och vad ska jag ranka? Bäst eller Nej. Samma. Spela starta. En, bänka en, sälj en. Ja, det här är, det är omöjligt. Nej, det är inte omöjligt. Ja. Men jag kör på hjärta här. Och kör inte. Jag kör den... Så som gav mig mest glädje var Gaucho. 100% rätt svar. Så Ronaldinho startar. Sen är det faktiskt Neymar och sen är det Messi. Jag älskar Neymar. Men det är också vem jag tycker om mest. Alltså bäst fotbollsspelare är ju tyvärr. Messi är bäst. Men om jag ska titta, fotboll är ju känslor. Ja, eller hur? Och så har ni sågat mig här. Det som har gett mig, det som gav mig kärlek till fotbollen, det som är, alltså förutom AIK, det är Ronaldinho. Ja, alltså det gick inte. Så man gick hem för att titta på Ronaldinho. Jag gillade inte att kolla på internationell fotboll redan vid den åldern, men jag kollade varenda match Ronaldinho spelar. Intressant. Har vi någon till eller? Var det sista? Bästa anfallaren i sin prime. Isak Kiese Thelin. John Guidetti. Och Marcus Berg. Vi var väl klara med honom. Det där var 4 förresten. Nej, det är jo, Isak. Isak Kiese Thelin, John Guidetti. Jaha, jag trodde du sa Isak Kiese Thelin. Okej, nu är jag med. Jag tänkte så här, Isak. Nej. Vad sa du? Kiese Thelin, Guidetti och... Marcus Berg. Så 3 stycken som har varit fantastiska i ett U21-EM. Alltså, jag är så här nu, och det här är, vi har pratat i JG, men jag har alltid också, alltså, jag har alltid varit i JG-vurmare. Långt innan han liksom pratade AIK om JG så har jag alltid liksom gillat profilen. Jag har spelat mot han själv när jag var pytteliten sådär. Så jag alltid, såg det, jag fick in det lite snyggt där, eller? Det där får vi klippa bort, det är hemskt. Jag säger JG alltså, när han var i Holland. Han gjorde grejer i Holland alltså. Och sen Marcus Berg
och sist Kiese Thelin. Jag ska säga så, jag ska säga så här, typ att, alltså Kiese Thelin är rimligt att ha. Nu ska jag säga så här, en av mina första favoritspelare jag hade var faktiskt Marcus Berg. Så lite av hjärta så kommer jag att sätta Marcus Berg nu. Och vad hade vi kvar? Kiese Thelin och John Guidetti. John Guidetti. Ja, okej. Ja, nej men John Guidetti absolut under ja, okej. Okay. Ja men Marcus alltså, Berg, John Guidetti, Kiese Thelin. John Guidettis prime bar då. Var det när han var i Holland? Ja. Den säsongen i Feyenoord när han gjorde alltså, Marcus han Berg, John Guidetti, Kiese Thelin. Jag försöker liksom fundera. Det känns som att jag vill välja Marcus Berg först också. Och det är, jag grundar det mest på att han gjorde bästa avtryck i landslaget. Så alltså, jäkla underskattad spelare. Han har fått så mycket skit. Och alltså, sen John Guidetti och sen Kiese Thelin sist. Så skulle jag sätta. Och det är enbart för att Marcus Berg var... Alltså, han var, alltså jag köper det till 100%. Och det är inte för att JG är i AIK nu. Utan jag alltid älskar John Guidetti. Jag gillade hans bara den här... Jag älskade Zlatan också för den här kaxigheten. Men har alltid dragits i sådana spelare. Är han inte lite cringe? Pyttelite. Alltså, alltså då när man kollar typ när de vann det här U21-EM. Alltså då tycker jag så här, fan. Det här, men sen nu kollar jag på den intervjun nu. Man så här, oh, ja, det är alltså, lite jobbigt. Jo, men jag har alltid... Där och då tyckte jag så här... Ja. Vilken stjärna. Okej. Nabil Bahoui. Erkan Zengin. Haris Radetinac. Oj. Starta Ben Kasseli. I deras prime eller? Ja, men ska vi eller säga i deras allsvenska prime. Okay. Alltså när de har varit som bäst i allsvenskan. Jag vet inte om det är rätt. Eller vi säger bara prime. Skitsamma. Vi säger prime bara. Vart var Erkan då? Han var i Turkiet och härjade. Ja, Nabil, när ska vi säga att hans prime var i Tyskland? Han har ju aldrig fått spela utomlands. Alltså, hans prime är ju allsvenskan. AIK, alltså, typ 2014, när han fick spela med landslaget. Typ 2014, då var han ju fusk i AIK. Erkan Zengin var i Turkiet. Vem var den sista? Och sen var det Haris. Erkan Zengin har väl spelat mest i landslaget av alla. Haris har inte spelat någonting. Så det kan inte. Haris, är det längst ner eller? Jag tror till och med han är... Ja, skitsamma. Det är väl... Alltså, det är väl, om man ska se vem har varit den bästa fotbollsspelaren, så behöver man ju sätta Erkan Zengin. Alltså när han toppade. Men jag älskar Nabil Bahoui. Han var verkligen fusk i AIK 2014. Och han har varit fusk sen han var... Nej, jag ska, nu tänkte jag säga. Men det är väl... Det enda Haris kan vinna på är att han har varit bra. Alltså han har varit bra så jäkla länge. Ja. Och alltså man glömmer också bort nu när han är så himla... Alltså han har så extremt jämn nivå. Men ni håller på att somna. Han var så jäkla bra innan han drog korsbandet. Ja. Då var han liksom vår överlägset bästa spelare. Dock var vi ju ganska dåliga då också. Men alltså han var så fruktansvärt bra. Men man gillar ju honom. Ja. Det är det. Det är jobbigt att sälja honom här. Men det är bara att sälja. Ja. Fan, nu måste vi släcka det här.